Oh! Fan! KS inte! Gå bort för helvete! Hell... Helvete! Fan! Allt skumpat! Fan! Jävla Petter! Jävla Petter! Simon Spencer. Jaha. Ja, här sitter du ja. Och det står som en flaggstång ser jag. Och rakt upp där då. Ja, ja. Ja, det var ju en väldigt fin bild du har hittat här. Man skulle möjligtvis inte kunna få numret, eller vad heter det, sån här adressen till den efter träningen då? XNXX.com. Okej, ja, då ska vi se om vi kan lyckas komma in där efter. Har jag berättat förresten det där du gör nu? Var någonstans man får effekt, träningsmässig effekt på det? Jo, det tar här och här. Och sen om man då, som jag, har ett stort paket här då, som ska blodfyllas och pumpas runt så här. Då får man även en viss effekt på VO2-maxet då. Men idag ska vi inte köra VO2-max, Simon. Så jag råder dig till att sluta med det där ögonaböj och byta om till träningen. Vi kör backe idag. Då får man effekt här och här och här. Ja, 5 minuter, Simon. Har vi sagt det? 5 minuter? Ja. Ja, då ses vi där nere om 5 minuter. Bra. XXN.com. Visst var det så? Ja. Bra. Fan, jag är med en stund. Jo, hallå. Simon, du får inte med på passet idag. Nej, men jag tänkte köra nu. Då kör vi nu. Ja. Direkt ögonen över. Ställ dig på bandet här. Det är 5 gånger 5 minuter som står på programmet idag. Så det är bara att vi sätter igång här då. Och du börjar. Det är bra. Nu har vi då, ser du, vid lärpaus. Man skulle ju kunna tänka sig, eftersom det är uppbyggnadspengar, skulle kunna tänka sig ta 2 minuter seriepaus här då, mellan 5 minuterna. Men nu hoppas jag verkligen att du klarar de här absolut. 4 sista själv då. Ja, för jag måste väldigt iväg hem till Kristina då. Ja, exakt. Ja. Eller det är Leksands match. Ja. Vi ses. Bra. Fan. Här kör bänkpress istället. Ah, fy fan. Ah. Ah. Oh. Jag låg med din syrra i lön och vi bäsar i din säng. Jag låg med din syrra igen och vi kom. Hallå? Ja, okej. Ja, hej. Jag låg med din syrra i lön och vi bäsar i din säng. Jag låg med din syrra. Du vet du. Jag lackar så hårt. Det är inte mig det är fel på, det är dig. Jävla hora. Fan, det är inte mitt problem. Det är du.
Du som är en jävla hora. Jo, Simon Spelser, stopp här. Hallå. Hej. Hur gick passet igår då? Fick du ihop dina 6x5 minuter? Nej, jag gick ut med. Jag körde en 800 på band. 1.57. Alltså, först nu vet jag inte vem jag kan sånga på mig. Alltså, om siffror väder lite, det blir ganska varmt. Alltså.